Älysko. Jag är aldrig på en älysko. Först, bara affärer som bor där, det här är bara allväg att dräpa mig, sko. Det var jag aldrig bara, så det kom in i bilen och bara högsa, oh my god, dräfte mig. Så jag är på vera västla på ett sko. Och så bara, vet jag inte vad jag är på vera västla, sko. Så puder. Snutte med lampest att bida bara i bilen och bara flysta talisterna och hava skepteret. Och bara relaxing, sko. Jag bara har noa västlen nuna dessa stunderna och ätla bara att flysta och garga här, bara synka och hava bara nice. Bara hava gaman, sko. Jag är i Las Vegas och till dess är jag här till att hava gaman och vara samman. Du. Bye! Party, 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 party!